inte perfektionist. Ni är lite svarande. Vi tycker om det. Ja, bara ingen välter här. Plektrumrosen. Hur ofta sker det? Lika ofta som man byter kalsonger? Ja, ungefär. Tror du jag kommer bli rädd om jag skulle prata så om bröllopet? Nej! Kan man dra på skeppet också? Ja, bra. Det var en gång en rysk, nej. Nej. Inte här! Inte här! Jag tyst i din säng.